Ja, treåringsloppet. Vi inleder med Svante Eriksson som i de här tiderna bjuder på en påsksmäll. Ska vi säga det? Ja, nej, det var riktigt skönt. Jag tycker det är en mysig häst. Jag tycker att vi har en fin treåringskull och det är den här och en till bara som har startat och vi är åtta kvar. Så att det är väl lite en värdemätare också på att kullen kanske är riktigt bra då. Ja, men vad har du känt i de här två tidigare starterna? Ja, men jag tycker han har varit, senast så körde jag ju som en kratta så att då kan vi inte skylla på honom. Nej, jag tycker att det är en jättemysig häst och han är lite trög och flegmatisk men han får nog vara det ett tag till för han svarar ju när de kommer på sidan och visar ju bra fart nu också. Han går framåt för varje lopp så att, jag tycker det är en riktig sköning. För en bit in i loppet då gjorde du klart att du tänker inte bjuda på någonting. Nej, men jag tyckte det går inte liksom att kolla på oddsindikatorn så att hade bra känsla hela dagen, fin i värmningen och fin i provstarterna så att då får man ju köra på det. De var ju nära dig över upploppet men du kändes ändå ganska lugn, såg jag rätt då? Ja, men jag kände att jag hade mycket kraft kvar, det var ju mer att han skulle vara med på noterna själv då, men jag behövde inte begära allt av han men han gjorde precis det som behövdes och som sagt det kändes att det fanns mycket kraft kvar. Hur spännande blir det här framåt tror du? Ja, jättespännande. Jag tycker det är en rolig häst. Du är på V86 lite senare. Det är Let the Cowboys Ride och Dream Creation. Inga drömspår direkt, men vad tänker du om möjligheterna? Nej, vi brukar alltid ha tur med spåren brukar jag säga, men inte idag. Så att, det drar ju ner möjligheterna att räcka till seger såklart. Men två fina hästar och ingen är väl helt borta om det skulle klaffa. Lycka till där och grattis till det här. Tack så mycket.